Annika Ljósstein, til lukk og ferdig nå. Takk for det. Ja, det blir ganske sint mer spennende det rett det kunne kvalt. Ja, vi har hentet det vi chatta. Vi har hjertet køret det trygt her, men det kom Kjalter-maskinen. Men det var helt utroligt, altså. Men det er Jeva lunch vi gleder nå, hun kan det samme. Ja, helt utroligt. Han kanskje sitter bedre oss nå. Hade man hade kämpat det sista var så lätt och det man kämpat till det att det gör inte. Nu har jag kört Porsche så vi går ta bäl. Hur det väl gott kappar alla med jucken helt då. Det har vi jag gått kappar det är chilligt att vi vill skulle det mest då är. Och fucka mista han neck för district och då är det väl så ensam kappar var så. Nu spelar Asgård hatta där vi alla strausa spelar sist när man vinner med touch och vinner mål. Men Grøypan, hon enda så i klagsrogator. Yeah! Stjørnan! Det var en kjell då här att Färjemar sökte liv i Ronavik och boj ettekon. Ja. Utan allt det där stepet det är inte fast så gott. Allt det där det är allt utslätt. Det är ju vi hemma. Tack för det och en av locko. Tack för det. Ja!